Du försöker vara jättenoga med att du rider rätt vägar. För även om hon är fin så kommer du få avdrag för att volten är 2 meter för stor. Eller för liten. Ja, bra. Noggrant ut i hörnen. Så, då ska den vara 2,5 meter från sargen på respektive sida. Och nu var den kanske närmare 4 meter på ena sidan. Vi ska göra lite volter sen. Snabb i handen, såja. Och passa henne lite grann i alla övergångar. Så du inte låter en enda vara oövervakad. Rätt. Ja, precis. Lite innersida, såja. Bra. Och så känner att du har kontakt på båda tyglarna. Du kan rida lätt. Det är lättare. Såja. Och minska. Minska, minska. Ställning i hörnet. Och så försöker du att 2,5 meter ifrån sargen på båda sidorna. Där är jag. Så, det var mycket bättre. Snabb i handen. Precis. Så att du tänk var övergång, att du själv är förberedd på den så du inte, oj, nu ska det vara skritt. Utan att du fångar upp henne lite i tid, gör en förhållning och förbereder henne på att nu ska det hända någonting. Ja, det blev lite så snabbt taget tyglarna. Och samma sak här, att du kortar upp lite snabbt. Få bettet rakt i munnen. Ja, rätt. Bra. Och då är 20 meter ut för spåret vi är. Och då ska du inte göra den för smal så att den blir oval, utan gör den lite tjock. Jåja. Fint. Och så var noga med att hon är rätt ställd i varje hörn. Ja, bra. Snabb i handen. Och så rätt ställd i hörnet. Precis. Fint. Ja, rätt. Och så likadant på volten. Lite tjock och hela vägen ut till B. Såja, så att du galopperar ett par galoppsprång på spåret. Bra. Rätt, galoppera hela vägen och fånga upp. Ja, hör att där är någon utanför. Minska lite grann så det inte går för snabbt i traven här. Och lugn. Rätt. Och så lite mjukt igång så att du inte är för häftig. Utan känner att du har kontakt på tyglarna. Såja. Bättre. Ja, bra. Flytta bettet lite grann. Så. Riktigt. Så kan du gå ut i höger varv och så rid lätt.